Hej på er och välkomna till en ny video. Nu är det äntligen dags för årets glasstest. Hej på dig. Är du redo att prova glassar eller? Ja, jag är alltid här när det äts. Ja, precis. Så vi har varit iväg och letat upp från GB-glass, Triumfglass, Sia. Och vi har en hel del glassar nu som vi ska prova. Så jag tänker att vi ska börja med de nya Magnum-glassarna. Och det är... Alla de här är helt nya. Jag har ännu fler. Det är inte alla. Det är de här tre. Så jag tänker att vi börjar med den här. Det här är Magnum Vegansk Raspberry Swirl. Så att det är ingen sån här jättespeciell ny smak. Men det är just att den är vegansk. Och det är ju trevligt. Det gillar man. Men alltså, oj vad glassarna har blivit dyra. Märkte vi, alltså de kostar typ 30 spänn de här. Är du skeptisk? Ja. Det ser ut som mörk. Det är ingen mjölk i den. Det gör väl inget, det är väl en mandelnöt för den. Mjölk i grejerna. Det är det som är dunder. Det var typ lite mörkare. Om man gillar mörk choklad. Det är det trevligt, men jag gillar inte det. Jag vill ha det så sött som möjligt. Vad tyckte du? Den var god. Det känns lite som en vuxen glass, lite äldre damer och herrar som men, kanske gillar den. Ja, det är ju mörk choklad, men det är väl kanske för att den ska vara vegan. För ljus choklad väl ännu mer mjölk. Mörk choklad med jordgubb. Hallon. Hallon. Men jag tyckte inte den smakade så mycket hallon faktiskt. Eller, nej, det var lite dålig. Det var dålig kräm. Men ja, hon. Jag kommer inte köpa den. Är man vegan så är den ju skitbra. Precis. Och här har vi nästa som ser ut så här. Detta är Double Sun Lover och det är white chocolate, mango and coconut. Låter frisk. Frisk. Här har vi den. Jag gillar mango. Och såna. Fast, Jag föredrar ju sådana smaker i en sorbetglass typ, eller isglass. Ja, den var frisk men den var jättesöt. Men det är nog för att det är vit choklad. Och så är det kokosflakes i själva skalet. Tänk nu på att du ska äta typ 30 glassar. Men jag tyckte om den. Men jag så här brukar inte gilla vit choklad så mycket. Men jag tyckte faktiskt att den var god. Frisk liksom. Ja. Visst men känns det som att den har blivit mindre? Ja, det har den blivit. Ja. Mindre och dyrare. Ja, men den funkar också. Den var lite friskare som sagt. Den men var också väldigt söt. Ja, glass ska väl vara söt. Ja. Nästa har vi som är Double Star Chaser. Och det här är chocolate, caramel och popcorn. Popcorn. Vi provade popcorn i någonting. Gjorde vi inte det? Popcorn och brynt smör. Eller var det inte det? Någon choklad. Nej, det var popcorn nu. Det var popcorn. Nu har vi en mörk choklad igen. Jag gillar inte mörk choklad. Det ska vara sött. Alltså, de är så små. Och den luktar popcorn. Och smakar popcorn också. Det känns som att det är någon popcornaktigt. Nej, alltså jag gillade inte den. Den här gillar jag. Gör du det? Mm. Ser du det? Ser du det? Jag tyckte den smakade lite underligt. Alltså jag känner inte kaffe. Att det här... Jag ser så konstigt ut idag. Va? Den smakar lite kaffe. Ja, det gör den. Jag gillar den. Du gillar den? De var kul, men... nej, det var ingen för mig faktiskt. Men jag kommer inte köpa om den. Den är Double Sun Lover, den kan jag nog tänka mig att köpa om för den var faktiskt lite trevlig. Vilken? Men den där, nej. Så du den här rater du högst eller? Och sen den. Nej, jag tar den först, sen den. Sen också från GB så har vi den här som är Raspberry Licorice. Jag gillar ju inte lakrits. Det gör jag. Det gör du. Den ser jag fram emot. Jag tror faktiskt att den var... Fast det får inte vara för mycket lakrits. Nej, det är det. Men den här ser bra ut. Den ser bra ut. Alltså den här designen är verkligen så här matt svart. Nu ska jag få den. Den var jättestark lakritsen.
Nej, det där var ingen hit för mig alltså. Skitstark. Det är den här. Den var nice. Men det finns godare lakritsglassar. Mm. Den var ganska... den här klassiska pucken eller vad den heter. Den är godare. Den var ganska äcklig. Nej, den var god. Oh, här, det är ännu mer lakrits i mitten här. Är det? Det tar inte slut. Det var en sån här hård grej inuti. Mm. Mm, nästan att det är lite för mycket lakrits faktiskt. Den var inte äcklig. Men den var inte jättegod. Det finns goda lakritsglassar, det finns det. En av mina absoluta favoritglassar är Twister. De har ju kommit ut med en ny variant. Och det här är Twister Monster. Sour and sweet. Ja, då är frågan vad det är för smaker här. Citron, äpple och blåbär. Mm. Det nice. Men grejen är att alltså, inget slår ju den vanliga. Så är det ju. Oj, vad liten den var. Den är jätteliten. Här har vi den. Kanske för att vi köper barnglassen. Mm. Den här får inte du äta upp sen. Den är min. Jag älskar Twister. Den var god. Jaha, smakar Twister. Mm. Jag tycker inte att det är jättestor skillnad på dem. Jo, den är lite surare. Oh. Ja, men den var nice. Den smak, alltså, alla Twister smakade likadant. Oh. Jag tycker, men den var lite surare så det var nice. Kallt. Mm. Ja, den var surare. Mm. Men, jag tyckte den var god. Ja, den smakar ju. Man känner ingen skillnad på den och den vanliga Twisten. Och så smakar typ så. Nej. Det är bara att den är surare. Mm. Men den var god. Ja, den var nice. Den gillade jag. Så den kan jag tänka mig och blanda mellan. Nu i sommar. Om den kostar lite mycket. Som Twister. Mm. Är den dyrare så nej tack. Stick. Jag har inte provat någon snickerglass faktiskt. För det den finns var... väl en vanlig. Ja, originalet har jag testat. Den är nice. Men vad är det? Det är bara att det är vit choklad istället för att mörk gissar på. Mm. Och det var viktig. Vi också. Mm. Här har vi den. Den smakar precis som original snickerglassen. Mm. Kan jag tycka. Jag tycker typ inte att det smakar så mycket vit choklad. Nej, det smakar kall snickerchoklad. Jag trodde att det skulle vara mer tydlig vit chokladsmak. Men ja. Är man sugen på snicker fast en glass så är det god. Det spelar ingen roll om du köper originalen eller lite. Men de var väldigt lika. Det känns som att man smakar på en vanlig snickergodis. Ja, alltså grejen är att nötterna tar över smaken totalt. Så det blir ju... Ja, det blir nog snickers glass spelar ingen roll. Mm. Nu ska vi gå över till Sia. Tre glassar. Och jag vill börja med den här. Det här är chokladkaka. Så det kanske är lite som... Mycket choklad. Det är mjölkchoklad med kakbitar. Jag kan ibland ha lite svårt för... Chokladglass. För mycket choklad. Ja, jag har svårt för chokladglassar ibland. Att det blir för mycket. Mm. Som sagt, det är mycket choklad. Mm. Gillar man choklad så visst. Mm. Ja, den var god så själva kakbitarna är ju runt om då. Och inte i. Nej, men för att vara en chokladglass så tycker jag faktiskt att den var god. Mm. I och med att jag tycker att det lätt kan bli lite mycket choklad. Det blir sött och mastigt. Så den här var faktiskt godkänd tycker jag. Det är precis godkänd. Men... Ja, precis godkänd. Köper det. Nu går vi vidare till superhjälte. Med smak av päron. Så att det här är nog bara... Formen är det som är roligt för ett barn. Men att det är chokladpäronglass helt enkelt. Päronglass är dock dumma. Älskar päronglass. Ja. Den är från Sia. Ja, men det är Sia. Jag tänkte den är i burk. Nej, det där var inte lägligt. Så trinigt. Mm. Päron. Nej, alltså päronglass är så jävla gott. Det är så gott. Ja, den där var jättegod. Mm. Barnglassen, det är den som är godast. Vad gulligt att se dig så här. Carl, vad är du, 28?
går runt, 27, går runt med en superhjältig glass. Det fanns en annan sån här variant som var typ lite sorbetaktig tror jag. Men det verkar inte som att det var en nyhet för i år. Så vi tog inte den. Det var lagom choklad. Man behöver inte ha mer choklad. Mm. Det blev för massigt. Och det är mjölkchoklad så det var ju lite enklare. Den här gillade vi. Älskar päronglass. Sias päronglass är superior. Den sista vi har från Sia är nötkola. Gräddglass med kolasås, mjölkchoklad och hasselnötter. Inget särskilt speciellt. Nej. Man vill ju ha lite nytänk och inte samma vanliga chokladglassar med karamellsås i. Mm-hmm. Det är liksom alltid samma. Den är jätteliten. De är väldigt små. Det är vi som var lite stora tänkte jag. Ja. Man var liten så tyckte man allt var stort. Men när man är stor så är allt likt. Vilken anekdot du kommer. Mm. Vad konstigt den smakade. Det var något som var märkligt. Är det själva glassen som är lite underlig? Eller är det bara jag? Smakade konstigt. Den smakade faktiskt konstigt. Nej, det var inte så bra faktiskt. Nej. Jag vet inte vad det är som smakade konstigt faktiskt. Ja, det var det var någonting där något, som något som inte matchar med allt. Något som inte stämde där. Bäst av Sia var ju helt klart päronglassen. Mm, barnglassen. Gå på det. Har du en far? Ja. Oh, Jesus. Du äter ju upp typ halva glassen per gång. Ja, jag vill bli mätt. Nu är det triumfglass som har fyra nya. Och först ut har vi från Liseberg. Taninis. Jätterandom att de har gjort en glass. Men det är barnglass så det kan man lita på. Då är det simpelt och gott. Jag undrar vad det ska vara för smak på det här. Tutti frutti. En isglass. Och det är isglass ju. Nice. Och luktar på den. Den luktar precis som piglin. Nej, den luktar ju som... Det luktar visst piglin. Den luktar tutti frutti. Det luktar piglin. Piglin är tutti frutti. Okej, det luktar visst piglin. Tutti frutti piglin. Smakar exakt som piglin. Exakt som pigmen typ. Ja, fast med sämre konsistens. Ja, och men lite sämre smak. Det är liksom B-versionen av en pigelin. Jag vet inte vilket som var vad den kostar, men den var billigare än pigelin. Säkert inte billigare. Det var mycket sämre konsistens. Nej, men det var en wannabe pigelin. Ja, B-version av pigelin. Mm. Men den, går, den är inte äcklig. Nej. Men inget jag skulle köpa. Nej, igen. Man köper ju grejer om man syns på den smaken. Den här. Detta är Dolce. Krämig vaniljglass med knäck och karamell. Ja, som alla. Men knäck är ändå lite nytänk i alla fall för att vara en karamellglass kanske. Ja, eller det beror på vad de menar med knäcken. Det undrar jag mest. Kulorna. Ja, vad är det? Här har vi den. Jag antar att kulorna är knäckbitar då. Vi spelar in. Det får vara lite tyst. Jag tror det var knäckan. Ja. Det var en glass med kolasås. Smakar glass med karamell. Ja. Som man, ja. Så som man kan tänka sig att en glass med karamell smakar, så smakar den. Och jag saknar att kunna äta glass där utan. Saknar att äta glass? Ja, visst är det tåg inte det. Haha. Eller också A. Det var ju, det är ingen... Den är inte äcklig, den är inte... Finns det någon glassstrut som är karamell? Det kanske inte gör för i så fall är den här trevlig. Nej men alltså, den var väl trevlig för att vara en karamellglass. Mm. Eller ja, jag vet inte. Det var ingen märkvärd, men det var den var inte äcklig, den var inte god. Den funkar. Den funkar. Usch, vilka tråkiga glassar det har varit i år. Men den här, den tar vi sist. Ska vi spara den sist, för den är jag så taggad på. Den tar vi sist. Här har vi från farbror Arnes. Då kanske det inte var triumfglass. Nej, men det var det visst. Nötkola. Wow. Läcker vaniljglass med salt, kola, sås, doppad i krispig mjölkchoklad och rostade macadamianötter. Snälla, anställ mig. Anställ mig så gör jag bra glassmaken. Jag vill ha massa sorbetglassar typ. Oj. Jo. Är det vårt? Nej. Eller vad är det? Det är ett hårstrå. Nej. Eller är det kolasås? Inte hår. Jo. Snurrar du runt fingrarna och se. Det är väl visst hår. Det är inte från oss. Nej, men det var ju i. Ja, men vi har ju katthår överallt. Där ser ni den, kolla. Det kan vara. Nej, men det kan. Nej, den var där. Jo. Det kan ha flygit in när du öppnade. Nej.
Ja, jag tar samma skitsam. De är ändå på undersidan. Ja, farbror Arners näshår fick vi. Mm. Smakar som... Och äcklig var den också. Nej. Den var godare än... Nu kommer jag inte ihåg vad den hette. Den andra vi hade som smakade märkligt. Ja, den är... Men den smakar ju som... Det är inget speciellt. Nej, den smakar som det är en nötglass. Den smakar glass. Mm. Nej. En budget Magnum smakar som. Ja. Tråkig. Men vi sparar det bästa till sist. Kan man hoppas. Och det här är nötkräm glass. Jag älskar de här nötkrämen. De godisarna. Så det här är det en godis? Jag vet inte. Det är en kräm. Det är en kräm. I en liten förpackning. De är jättegoda. Så jag hoppas den här är god. Men det är också det att jag har lite svårt för chokladglass. Vi får se vad det här är för någon filur. Nej, men det är en sån glass ju. Så här, ja, ser den ut. Det är så här, man ser det nu om man kollar under. Att det är inte för mycket choklad piss. Runt. Nej, precis. Inte för mycket choklad. Mycket piss. Att man får också lite vanlig glass. Den var god. Den var god. Och så är det väl typ så något i mitten jag vill ha. Ja, det är nötkräm i. Jag får brain freeze. Det är nötkräm i den. Men det finns ju någon sån som, någon liknande. Det här i så är det nötkräm. Ja, men den var nice. Mm. Men det finns en sån glass, jag vet inte vad den heter. Mm. Den heter någonting med GB. Den ser exakt likadan ut. Och så är nogger. Nogger, ja, precis. Den smakar som nogger. Mm. Och det är ju för att det är ju samma grej. Mm. Bara att det inte är... Det OG-märket, det här är ju OG-märket i sån nötkräm. Mm. Men den smakar som nogger. Oh. Men den var nice. Den var bra. Mm. Den var bra faktiskt. Den var god. Kul att se. Mm. Hemglass har ju en Delicatoglass. Den har man velat prova. Mm. Var det alla glass här? Ja. Vilket tråkigt glass. Ja, det var tråkigt. Alltså, det var verkligen så här, den här och typ nya Magnum, den med, vad heter, mango i. Det var typ de som var de lite roliga. Ja, precis. De var lite unika. Och sen twisten var god. Twisten var också god. Det är typ de tre som var mina favoriter. Och sen, barnglassen. Saronbarnglassen. Ja, men det roliga är liksom så att nu när man tänker efter så här, vad är det vi har ätit? Man kommer inte ihåg någon för att alla var likadana. Mm. Alla var ju liksom såna här glassar. Du måste välja en glass, vilken tar du? Den. Ja, och du väljer superhjälten eller? Fast det är ju tråkigt, alltså det är ju... Det är ju inget nytänk alls. Nej. Så då tänker jag, då tar jag nog den där... mango-grejen. Mango... Vad var den sidan? Mango, kokos och... Magnum med glassen. Ja, den tar... Ja, det var de bästa i år. Twisten, den går ju alltid hemåt. Resten kan ni skita i. Ja, verkligen. Ärligt. Ärligt. Alla andra som smuklar likadant. Ja, det gör de. Men ni får jättegärna ta och kommentera om ni har provat någon av de nya glassarna. Och vilka som har varit era favorit. Och ta jättegärna och tryck tummen upp om ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då! Hej!